1221, utan vi räknar fortfarande, så har vi A. Jag ska ha grön. Så. Då har vi 25 adderad med negativ 15. De är olika, så har vi 25. Subtraherar med 15. Så har vi 10. B. Negativ 25 adderad med negativ, negativ 15. Ja, precis. Så har vi negativ 25. De är olika. Så blir det subtraherar med 15. Så har vi negativ 40. C. 25 adderar med negativ 15. Nej, förlåt. Det är inte adderar. Det är subtraherar. Subtraherar. Så har vi 25 adderar istället. Därför att vi har två lika. Två stycken tecken lika. Så har vi 15 där. Så blir det 40. D. Negativ 25 adderar. Vad gör jag? Negativ 25 subtraherar istället. Negativ 15. Så har jag negativ 25. De är lika. Så blir adderar med 15 istället. Så har vi negativ 10. Som du kan se här är det motsatsen på varandra. Vad som har hänt här. Det beror på vad som finns i mitten där.